Hejsan! Då är det dags för ännu ett projekt i hashtag LoveWinterArt. Det här är eventet som pågår på YouTube. Och jag har gjort ett litet vinteralbum. Det är inte särskilt stort, det är 4x6 inch. Men rymmer mycket foto. Jag har gjort ett liknande i helt andra papper och så. För något år sedan. Så jag kan sätta den länken nere här under denna videon. Det är en lite äldre video, men beskrivningen är fullt användbar fortfarande. På framsidan lät jag kameran gå medan jag gjorde själva bakgrunden och så här. Så om ni fortsätter att titta så kan ni se på det. Men jag har i alla fall lite prima såna spetsblommor och brad. Och här är mycket utstansat. Jag tycker om Tim Holtz Tinlitz. Garden Greens heter den nu. Jättefin. Sen har jag använt lite stenciler. Och lite stämplar och så här invändigt. Jag har rundat hörnen med Wear Memory Keepers Corner Champer. Och sen här, den lilla är en Martha Stewart. Som jag gillar jättemycket. Det är en sån här Never Ending Album typ. Man kan göra den i kardstock som jag har gjort, men man kan också använda kuvert. Och så öppnar man. Och då är här plats till foto. Och detta albumet har jag gjort med bara kardstock, så jag har inga mönsterpapper i. Eftersom det inte är så stort så kommer man ändå till att täcka det mesta med ett foto. Så det enda jag har gjort det är att stämpla. Jag satte mina snöflingor hur jag ville ha dem. På ett block. Och sen använde jag silverfärg. Jag silverstämpeldyna. Och sen gick jag över så här. På kardstocken. Även snyggt med ett lite mindre foto. Eftersom det är sånt här som viks ihop så kan man inte dekorera det så mycket invändigt. Man kan ju ha någon sån här liten flagga eller så, men annars är det bäst om man letar fotorna bara. Och sen öppnar man så. Nu kan man se. Och sen är man tillbaka till början igen. Så. Där. Och här. Som sagt, jag sätter länken till beskrivningen på albumet. Och så kan ni fortsätta titta om ni är intresserade av hur jag gjorde framsidan.
Och det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!